Hallå, hallå! Hej! Hur är läget? Jo, det är bra. Är du själv? Du är inte alls illa pinkat. Nej, gött. Idag ska vi titta på någonting häftigt. Ja, gammal V4. Ja, det är inte bara en gammal V4, det är någonting annat. Ja, det är det ju. En bakhjulsdriven Saab 96, en 74. Med en BMW 3-liter med turbo. Hur kommer det sig att du har byggt det här? Alltså jag gillar ju Saab-bilar, jag gillar de linjerna, designen och så. Men så vill jag att det ska vara bakhjulsdrivet då, så det är lite roligare att köra. Så att det greppar lite bättre om man har mycket effekt. Så då blir det ju en bakhjulsdriven V4. Men vad är det för relation till Saab då? Nej, det är ju mina föräldrar, de körde ju alltid Saab när jag var liten. Så man har ju åkt väldigt mycket V4 och sen var det 99 och 900 och 9000 så det har alltid varit Saab ju. Så jag själv har jag också alltid kört Saab ju sedan man var 18 och fick körkort. Så det har alltid varit Saab. Den hittade jag på Blocket, en annons på Blocket, då var det i Falkenberg, Ugglarp. Och det var ju utan drivlina och motor hela den biten, men jag ville egentligen bara ha en kaross ju, var det jag var ute efter. Och äldre än 75 var det tvungen att vara. Så det blev den 74 så det var bara slumpen. Men när jag hittade den då så hade han som köpte den då varit lite klantig tycker jag. När han hade kört hem den, för då hade han ju dratt ett spännband rätt över taket här och runt liksom kärran då. Så det var ju som, taket var ju buckligt här och den här lilla rännan, den här vattenrännan var ju helt intryckt också. Så tyckte jag var lite klantigt gjort av honom, men det kunde man ju fixa till. Måste han ju ha dragit hårt? Ja, då, han måste ha dragit jättehårt, ju buckla taket och den här rännan den borde ju vara rätt hård ju. Men det var helt intryckt. Alltså laga rost, det är ju det tråkigaste som finns. Så man försöker hitta ett bra objekt. Jag tror inte den här bilen hade gått så långt. Det hade hänt något med motorn sen den bara blev stående. Så den var väldigt fin i krossen. Det var bara lite i golvet här mitt inunder, liksom typ där man har fötterna, liksom, där man sitter där bak. Men det kapade jag ju väck ju, för det är ju nya balkar och inte golv och så. Så denna sidan, en bit in här och på andra sidan var det rost. Jag vet inte om det är vattnet på något sätt som lägger sig under. Så det var nog det enda rostet jag har lagat faktiskt. Min morsa hade ju exakt en sån här Saab V4 96, exakt i samma kulör. Så jag tänkte först att den skulle vara röd, men i och med att jag hittade den i samma färg som min mamma hade och man åkte mycket så fick det bli den färgen. Jag har ju en annan Saab bakhjulsdriven med BMW drivlina och det funkade så bra på den bilen så då fick det bli likadant på denna. BMWs grejer tycker jag är slitstarka och bra grejer och lätt att jobba med och så. Så det fick bli likadant. Då visste man hur man skulle bygga med. Ja, det tog 4 år tog det, men då hade jag lite annat projekt under tiden. Så. Men det kanske var effektivt arbete, kanske bara 1,5. Framvagnen är en 330 från en E46 med 330 bromsar och ja, hela komplett framvagn är från en E46. Så det är rätt så stora bromsar så med, så det ska ju kunna bromsa en V4 tycker jag. Jag byggde liksom en egen framvagn vid sidan av bilen först, i och med att jag hade kapat väck allting, så det var egentligen bara skärmar som hängde kan man säga. Så det var ju gott om plats att få in BMW-framvagnen. Och sen ifrån framvagnen så har jag egentligen byggt liksom balkarna bakåt och länkat ihop bakvagnen. Så då var det nästan lite framvagnen som bestämde bredden på balksystemet och så. Bakaxeln är faktiskt en 540 bakvagn är det, ja. Och sen hela bakvagnen är ju liksom upphängd i en vagga så den är väldigt enkel att arbeta med. Det är bara 4 stycken fästpunkter. Där byggde jag liksom en ramverk över den med som jag bara länkade ihop med de andra balkarna som går fram till framvagnen. Så det funkade bra. Ja, motorn köpte jag på en BMW-skrot i Halmstad. Jag hade en bekant som jobbade där så han plockade ut en till mig. Så det var en krockad bil, en 330 som hade gått 2 mil. Så slapp man skruva ut det från en skrot och lite arbete. Sen fick jag på pall. Men ja, det är lite trångt var det. Men jag har egentligen bara flyttat torpedväggen kanske en 20-30 centimeter bakåt här. Då har jag ändå en rätt stor vattenkylare och intercooler och oljekylare. Så jag tycker det är rätt långt motorrum på en V4 för motorn sitter ju i centrum här annars och drivlinar ut till framhjulen. Så den sitter rätt långt bak original så det är ju rätt långt avlångt motorrum så man får plats för mycket där. Du har inte överdimensionerat motorn tycker du? Nej, det kan man kan tycka men det är bättre att ha lite mer effekt så att det inte tutar upptaget när man gasar. Den är bänkad 620 i motorn och det är inte så jättemycket laddtryck så det är rätt så snällt så den byggde kanske för lite mer effekt men det är bättre att det håller länge tycker jag.
Och det räcker med 600. Den är rätt pigg. Den väger, om det var 930 tror jag det var. Eller om det var 1000 jämnt ungefär. Eller någonstans där var det, så det är inte så jättemycket. Det är lite roligt, denna vattenkylan här, det är en begagnad NASCAR-kylare. Det är lite ingraveringar där borta på sidan från lite tävlingar. Den har varit med i så, suttit i någon NASCAR-bil. Står det Daytona? Ja, precis. Jag tror det står något datum där med. Men då är ju nästa följdfråga, hur får man tag i något sånt? Kompis till mig hittade varsin på eBay som vi köpte. Men så stora aluminiumkylar är dyra så på eBay begagnat var ju bra pris. Den ska väl kyla typ kanske sådär 900 hästars sug V8 på kanske 8-9 liter något ju, så att det räcker till den här lilla motorn. Turbon sitter här nere, nästan under grenröret kan man säga. Det var bara där det fick plats. Borg Warner turbo, kommer inte exakt ihåg vilken storlek det var. Ett fint aggregat som har fått mycket bra kritik, så det fick det bli denna bilen. Grenröret köpte jag som grenröksbyggsats från PPF. Det är ju rätt trångt där nere så att det är inte lätt att kapa till rör och sånt själv, så då köpte jag som byggsats. Jag tycker den äldre fronten är snyggare, så detta är ju en front från en kanske en 65 eller sånt där. Annars är det ju rektangulära strålkastare på den och lite mer plastigare. För att få plats med liksom fram- och bakvagn och så fick jag köpa sån här rallybreddning. Så det är glasfiberskärmar är det. Och här fram ser det ju bra ut så tycker jag, med bredden så till skärmen. Det är inget att klaga på. Det är väl där bak det är lite tajtare. Där fram är det 7,5 tum breda fälgar. Så det tycker jag ändå sväljer bra där. Och här bak så vill jag ha lite bredare däck, så jag har flyttat ut centrumet lite. Och så har jag kapat av fälgen och så tror jag att jag breddade den om det blev en 5 cm eller något. Så att nu är det 9,5 tum bak. Detta är ju egentligen inte godkänt kanske. Tack vare breddningen så ser det ju ändå okej ut. Annars hade ju däcket varit halvvägs utanför karossen. Det finns ju att få tag på en lite rolig grej att man kan köpa en sån här vinge till V4. Har man lite livlig fantasi så ser det ut som en Porsche 911 här bak. Så är detta liksom som en liten kopia av en Porsche 911-vinge. Vingen är ju glasfiber, men så har jag limmat ihop den mot original bagagelucka. Så man har gångjärnen och hela den biten. Annars blir det så svajigt tycker jag när det bara är glasfiber. Det är rätt gött att kunna öppna och stänga. Det är bara när man ska handla. Ja precis, för det här är väl en handlarbil? Ja, detta är åka och storshoppa i mataffären. Originaltanken är borta, den fick inte plats med bakvagn och det heller ju. Så här är en fuelcell på 42 liter tror jag eller något sånt. Så en originalutblås säger jag. Ja, sen hade jag en plansch i garaget på en Porsche GT3 tror jag det var. Och då har de ju dubbla utblås här bak och så en liten tunnel så. Så jag tyckte att det såg så snyggt ut så då byggde jag det på denna. Så då fick jag göra den liksom tunneln här i bagageutrymmet då. Så det tog lite plats där kanske, men jag tyckte det ser rätt fräckt ut med de rören tycker jag. 2 stycken 3 tum tror jag. 3 eller 3,5 möjligtvis. Det ser lite fräckt ut. Men det är ju ljuddämpare så att det låter inte mycket, det bara låter lite dovt typ. Och så har jag original stänkskydden kvar här. Tar i alla fall lite stänk på halva hjulet. Men jag tycker det ser lite charmigt ut. Någon du känner eller är det... Ja, det vet jag inte. Det var bara någon som tyckte det var en schysst bil. Ja, han gjorde tummen upp. Ja. Jag blev lyrisk. Jag hade en 69, en 70, en 72. Och den sista 72an jag hade, den gick till 17 500. Okej. 1972. Ja, och det var samma färg som du har på den. V4 var ju en fin bil. Den var väldigt populär på sin tid. Ja, det var nog. Ja, visst. Mina föräldrar körde bara V4 95 och 96 Ja. när jag var liten. Ja, nej, men det är en jättefin bil. Du har den här hemma så jag kan komma och kika några gånger på den. Ja, visst, den är hemma här. Men så du var rädd om. Ja, det ska jag vara. Sälj den inte. Nej. Hej då. Tack för titeln. Varsågod. Trevligt. Är det så här det är att äga en Saab? Ja, precis. Ja, det är roligt. Och här var det original. Ja, här är allt original. Det är inget baksäte för du sitter ju i baksätet. Ja, det blev ju så ju. Här ser man torpedväggen som jag har flyttat lite. Och så blev det ju liksom växellåds
den här lådan här och så till kartongtunneln och så det tog lite plats ju. Tanken var bara att man skulle vara 2 sits i. Ja, men här sitter man gott. Så du sitter ju i baksätet? Ja, det gör man. Man ser bra ut om det kommer någon bil på sidan. Jag var lite osäker på om det skulle vara godkänt på besiktningen med den här stolparna. Men de sa ingenting om det, så tydligen så bryr de sig inte om det. Och när jag besiktade så hade jag ju inte något avtagbar ratt. Men, och då tyckte han att det var så trångt att komma ut där. Så besiktningsmannen sa till mig att jag skulle ha en avtagbar ratt. Så det satte jag dit efteråt. Det tyckte han att man skulle ha. Och det trodde inte jag var lagligt. Men det var det tydligen. Förr i tiden så gillade jag att ha jättemycket mätare och så. Så min driftingbil har jag mycket mätare. Jag tycker det är snyggt. Men sen så skulle jag bygga denna så tänkte jag skulle testa något nytt. Och då har jag blåtand upp hit så har jag alla instrument i paddarna istället. Så nu har jag bara liksom de viktiga sakerna som man måste ha. Indikering för blinkers och hela halv och så. Når du ens fram till instrumentbrädan härifrån? Nej, det är lite, har man bältet på sig så kan det vara svårt. Så man får slå på ljuset och sånt innan man sätter sig. Sen har man de här spakarna och sånt här ju. Men ibland när jag stänger av lyset så brukar jag trycka med foten så. Jag har satt lite en Willwood pedalställ. Jag tycker det är rätt smidigt med pedalställ. Man har alla cylindrar och allting sånt. Lätt att komma åt. Det finns ju hängande versioner också. Men får man plats med ett golvstående så tycker jag det är rätt smidigt att arbeta med. Så det fick det bli. Det är ju original rattstång från en E46. Rätt gött att kunna ha en helt original så, för det finns ju den här funktionen att det ska kunna komprimeras om man krockar och så. Detta var original för besiktningen ju. Sen satt jag i denna för att jag tänkte köra lite drifting. Men så, ni ser att jag har inte kopplat in den så jag har inte kommit så långt ännu. Men i och med att jag hade gjort fäste och så för den så såg det ju dumt ut om den inte satt där. Sen är det ju någon som har varit väldigt duktig och svetsat här så jag tycker den är väldigt snygg också. Det är perfekt att ha när man ska ha den att handla med. Ja det är det. Då behöver man ha denna. Så man liksom kommer på rätt ställe på parkeringsrutan. Jag ville egentligen ha en lite tuffare diesellåda i den. Men just då när jag höll på att bygga så fick jag inte tag på det. Så jag har byggt utrymmet här så jag ska få plats med en lite tuffare låda. Men just nu så sitter den ZF 5-vecklad bara. Men den håller ju rätt så bra på grund av att bilen är så lätt liksom. Så när man drar på så mer spinner så det är inte fäst inte så jättebra. Sprutet till denna bilen har jag valt ett Max CSU Race. Det är väldigt fina sprut och jag är väldigt nöjd med det. Det blir ganska varmt i den här bilen. Ja, det blir det. Det är väl så nära grenröt och sådana grejer. Så det värmer liksom upp plåten lite. Så fryser gör man inte. Det är ju värmepaket på den också, det måste man ju ha. Tack vare besiktningen. Det är lite ryckigt när den är kall. Men det är bränslepumparna som låter, eller? Ja, det är det. De sitter ju i chassit så det är därför det låter så högt. Det kan bli lite ryckigt när man kör där 1:an, 2:an typ. Det är en Sachs 765 koppling är det. Det som greppar bra men ändå rätt så mild att hantera. Så det är inga problem. Jävlar! Vad är det för typ av bränsleförbrukning på den här då? Nej, det tycker jag är ointressant så det har jag inte räknat ut. Men jag kan väl tänka mig att den drar väl kanske strax under 1 liter. De drar ju lite mer när det är E85. Det är bara roligt att stanna och tanka lite och snacka med lite folk. Så det har jag inget emot. En god hastighet här runt 80-90. Där ligger den fint. Kan man ju fortfarande prata med varandra också. Det är ingen isolering någonstans. Så det är lite resonansljud där. Jag förstår inte hur du ska kunna lyssna på radio här inne, för det är omöjligt. Det är på spår hur hög volym man har. Detta är ju 3:e sommaren, så jag har kanske bara kört en 400-500 mil med den kanske. Jag kör så mycket jag kan. Jag brukar ta den till affären och handla lite.
säger andra Saab-åkare då när de ser den här? En del tycker att det är lite roligt att den är ombyggd och sådär. Jag var och ställde ut den på Saab-träff för 3 år sedan. Och hälften tyckte väl att det var jätteroligt att se och en del tyckte att jag hade förstört en gammal fin V4. De vill ju att det ska vara original, en del. Och det kan jag hålla med om. Men detta ska inte vara en originalbil. Det ska bara se ut som en. Och sen ska det vara lite klipp i den. Sådär. Härlig bil. Ja, det är trevligt. Tror du kommer behöva hjälpa mig ut? Jag når inte ens. Jag sitter så långt i baksätet här så att... Ja, det löser jag. Välkommen ut. Ja, tackar. Och luft fick jag också. Det var varmt i den här. Ja, det är varmt på att köra på sommaren. Du kanske ska ha den till vinterbil då? Ja, det kan vara bättre. Och köpa dubbdäck då. Vilken fantastisk bil. Ja, tack så mycket. Den här skulle jag vilja ha. Ja, det var byggen. Ja, bara. Det här har du gjort jättebra. Tack så mycket. Men jag vet att du har byggt lite andra grejer som jag gärna skulle vilja titta på. Så jag kommer gärna tillbaka. Sen tar vi och kollar vad mer du har i garaget. Ja, det gör vi. Jag får säga på återseende då. Ja, detsamma. Hej då. Hej.